Keratosis pilaris är en hudåkomma som drabbar ungefär 50% av befolkningen. Men det många inte vet det är att man faktiskt kan behandla det enkelt hemma själv. Keratosis pilaris är små knottror eller små plitor som sätter sig kring hårsäcken. Och ofta i kombination med rodnad. Och många tror att det är finnar man fått, men så är det alltså inte. Utan det är ett överskott av keratin på huden. Och keratin tillsammans med döda hudceller bildar små pluggar kring hårsäcksutmynningen. Och det ser alltså ut lite som gåshud kan man säga. De här knottrarna sätter sig oftast på baksidan av överarmarna, men även på låren och på skinkan och uppe i ansiktet på kinderna. Och många barn drabbas av det här. Det man tror är att det är ärftligt och att det oftast uppstår i samband med kyla. Det är två steg man ska tänka på när man vill behandla sin keratosis pilaris. Det första är att använda sig av en exfoliering, det vill säga en peeling. Och det gör man lättast med en syra. Och detta för att man inte vill irritera huden ytterligare med en grövre skrubb. Och det andra är att man ska använda sig av en mjuk och återfuktande lotion så att man mjukar upp huden. Leta efter behandlande produkter som innehåller AHA, BHA och PHA-syra. Och sen följer du upp med en återfuktande kräm eller lotion. Paula's Choice Resist Skin Revealing Body Lotion med 10% AHA. Den här lotion exfolierar huden med 10% glykolsyra. Den återfuktar samt att den förbättrar hudens textur och ton. Den är lämplig för alla hudtyper och kan användas dagligen. Biologic Recherche Lotion P50 Corpse. Här har du en exfolierande och balanserande lotion som förebygger och behandlar både acne och keratosis pilaris på kroppen. Den innehåller AHA, BHA och PHA samt vinäger som skonsamt exfolierar hudytan samtidigt som den verkar reparerande och antibakteriellt. Spraya över kroppen efter duschen och applicera sedan en återfuktande kräm eller lotion över. Exuviance Retexturing Treatment. Den här kroppslotionen exfolierar och återfuktar huden med 10% AHA och PHA-syror. Den innehåller också E-vitamin och cheasmör, vilket gör att den både vårdar, mjukgör och stärker huden. Biodroga MD Cerato Balance Smoothing Body Cream. Här har du en body lotion som har antiinflammatoriska egenskaper. Den lugnar och mjukgör huden med ingredienser som boswellia, urea och dermamembrankomplex som efterliknar hudens egna barriär. Applicera den på drabbade området och massera in ordentligt. Den här innehåller inga syror och går därför utmärkt att kombinera med syrabaserade produkter. Problemen försvinner tyvärr inte över en natt, så här gäller det verkligen att ha tålamod. Jag skulle rekommendera att du använder dig av produkterna åtminstone ett par månader. Och sen är det väldigt viktigt att du använder dig av ett högt solskydd eftersom du använder dig av olika syraprodukter. Vill du ha hjälp att hitta rätt produkter för din keratosis pilaris så hör av dig till oss så hjälper vi dig.